Tjena allihopa och varmt välkomna tillbaks till en video här på min YouTube-kanal. Hörrni, kul att vara tillbaks här på kanalen. Jag har varit borta lite där under helgen och så, inte gjort några videos. Jag har liksom tänkt göra videos, men så bara finns det inte så jättemycket att göra på Facebook. Jag vill inte göra videos bara för att, utan jag vill göra videos, ja men om någonting som känns ändå lite meningsfulla. Och idag har vi en nice video här på schemat faktiskt. För det kommer vara som så att jag kommer visa hur det har gått i för Champions-slutspelet den här veckan. Alla 20 matcherna spelades faktiskt, till skillnad från förra helgen då jag inte spelade alls för Champions. Jag hann inte med det då, och den här helgen, ja, hade lite andra grejer så där, men jag hann spela alla matcherna. Och ja, men fick ändå ett rätt bra resultat till slut. Så ni kommer få se de bästa matcherna, och jag kommer inte babbla allt för mycket här i introt hörni, utan om ni vill se mer sånt här får ni jättegärna ta och lämna en like, och hemskt gärna ta och prenumerera på kanalen också, så kämpar vi på mot 14 000 prenumeranter. Jag tänker att vi ska börja ta en titt på hur mitt lag såg ut den här helgen, och det var faktiskt så här laget såg ut. Ett nice lag måste jag säga faktiskt. Så där ser det ut när jag startar, och sen in game, alltså när matchen börjar, då ser det ut så där. 4-2-3-1, och nya spelaren är ju då faktiskt Klosterman, mittbacken där. Hans nya kort där faktiskt, som var rätt dyrt. Vad var det? Det var typ runt 400k det kostade faktiskt. Och ja, ni ska få se lite i den här videon om det var värt det eller om han skulle vara en katastrof. Och sen har vi även Ballack här i laget. Han packar ju här för någon video sen. Och Silas är faktiskt kvar på högerkanten, och sen även Mbabu. Men grejen är den ju att jag körde faktiskt med Messi. Och Messi och Klaus där på högerbacken i de typ första 13 matcherna eller något sånt där. Men sen fick jag faktiskt ett rött kort, ni kommer få se det här senare i videon. Och ja, då kommer ni även få se hur många matcher jag hade kvar. Jag är inte helt säker på vilken match det var. Men det var ett rött kort i alla fall, och efter det körde jag faktiskt på med Silas och Mbabu. Det bara blev så. Jag tycker de duosarna är ganska jämnbra faktiskt. Men här första matchen så ska vi gå 5-0. 5 vinster, 0 förluster, och då ska jag faktiskt komma upp mot en svensk grabb. Gabbe hette han, och han skrev till mig lite så efteråt och sa att han hade följt kanalen väldigt länge, ända sedan 2020 för att han skrev. Så att, tack så mycket för det Gabbe, kul att höra att du har varit med så länge helt enkelt. Och ja, men att du förhoppningsvis gillar videosarna då, eftersom att du fortsätter kolla. Och han skrev att jag gärna fick ta med den här matchen i Weekend League Recap, så därför tänker jag att ja, men jag gör det Gabbe. Så att det här ska bli en rätt bra match också. Men jag måste säga att jag spelar liksom ganska lalligt här. Jag vet inte riktigt så här. Den här helgen jag var lite taggad på FIFA eftersom jag inte hade kört förra veckan. Men det var inte så där att jag verkligen hade verkligen så tryhard-känslan. Jag ville mest bara lira på lite, göra lite snygga mål, lite rainbow flicks här och där. Och försvaret skulle inte vara så jättefokuserat den här helgen faktiskt, utan ni kommer se att det kommer bli en hel del insläppta mål faktiskt. Jag vet inte, jag fokuserar mest på anfallen och orkade inte riktigt ha tålamodet i försvaret alltid. Men det ska ändå gå hyfsat bra här till slut. Och eller ja, inte den här matchen. Nu ska han faktiskt ta ledningen här med 1-0. Men vad är det mer jag tänkte snacka om egentligen då? Jag tänkte ju lite så här att jag hade ju en livestream där i helgen, och det gick ändå bra tycker jag. Det var den första 5 matchen jag spelade var i för Champions, och det var även då jag köpte Klosterman. Och ja, jag kan väl säga redan nu att jag tyckte han var bra. Alltså jag bytte ut honom mot Syle där, som jag haft väldigt länge i laget faktiskt. Och Syle, visst han gjorde det bra, men så han kändes lite klumpig ibland tycker jag. Han är ju väldigt stor, alltså så han blockar ju mycket och sådär. Men Klosterman var lite snabbare ändå, och ja, men gjorde några bra insatser faktiskt tycker jag. Så att jag kommer nog köra på med Klosterman nästa helg också tänker jag. Men det har ju kommit sånt här nytt pack också. Det tycker jag vi ska ta och snacka om lite. Prime slash Moments 92 plus paket. Så jag funderar faktiskt om jag ska göra ett sånt. Möjligtvis efter rewardsen. Rewardsen kommer ni få se i min nästa video. Och ja, det beror ju på lite vad vi får där tänker. Om jag får jättedåliga spelare, nej det blir nog svårt. Men om jag får någon bra, så här, bra fodder, eller någon som kanske går mycket som jag kan sälja, men då blir det lättare att, att göra det paketet helt enkelt. Men som sagt, alltså den här videon kommer vara de bästa matcherna, och det är det här jag snackar om. Här kommer faktiskt det röda kortet komma. Ni ser klumpig glidtackling där, och jag har precis vänt den här matchen. Men så får ändå Klaus rött kort. Och ja du Gunnar, han sätter straffen med Jorginho. Men hörni, håll ögonen öppna här nu. För ja, jag ska göra det här under matchen. Jag ska verkligen vara taggad på att fortsätta göra en comeback. Och jajamensan, jag sätter kvitteringen där. Nabil Fekir, som jag faktiskt precis har bytt in i den här matchen, gör ett succéinhopp helt enkelt. Sätter 3-3 målet. Och vi ska kämpa på här mot ett ledningsmål. Och
Han verkar vara lite stressad där faktiskt. Passar lite fel och R9 ska ju utnyttja det. Jag sätter 4-3 där direkt i förlängningen faktiskt. Och det ska bli bättre än så, för R9 ska vara bra i den här matchen. Vi ska se, han ska hitta en fin pass där. Fekir kommer igenom igen. Ja, men vad gör du då, Fekir? Jajamensan, alltså han var i riktigt bra form i den här matchen. Och han är faktiskt en supersub som jag fortfarande använder. Han har varit med länge i klubben och sådär. Och jag tycker fortfarande att han kan göra det bra där från bänkpositionen. Att han kommer in i slutet med lite fräscha, pigga ben sådär. Och har ett rätt nice avslut och dribblingar och sådär också. Men hörni, nu är det klutschläge här för Gunnarn FC. Nu gäller det, vi måste vinna alla matcherna för att nå rank 3. 12-4 har jag. Och ni som vet hur FIFA funkar så är alltså rank 3 16 vinster, så att 4-0 måste jag gå här. Och ja, vi ska helt enkelt se om jag klarar det. Jag var inte så där jättenervös, det kändes lite så här saksamma vad jag får den här helgen. Det var bara nice ändå att det blir några rewards, så att det blir lite content här till Gunnar to Glory helt enkelt, att serien förbättras, att jag testar nya spel och allt sånt där. Så att ja, rank 3 vore ju fint där helt enkelt, tänkte jag ju. Men att jag hade inte allt för höga förväntningar på mig själv heller. Men alltså grejen är ju, jag chokar ju egentligen sällan rank 3. Det är nästan aldrig att jag varit så på FIFA 22. Det har varit en så här 2-3 gånger kanske. Och det har ändå varit många helger nu här på FIFA 22 faktiskt. Så att oftast är det ändå att jag lyckas klutcha upp. Och vi ska väl se om det kan vara fallet här. Här kommer vi upp mot ett riktigt bra lag faktiskt. 3 Team of the Year-spelare, R9, Neymar på topp, Mbappé in form. Men det ska inte spela någon roll, för han ska ge mig vinsten. Och det är ju sånt där man faktiskt älskar att se. Och just det, nu kommer jag ihåg när jag tittar mig själv här i kameran att jag har ju faktiskt klippt mig. Så det kan ni ta och kommentera lite hur ni, vad ni tycker om det. Jag själv tycker det är ruskigt skönt faktiskt att ha klippt av allt hår. Det blir så himla mycket lättare. Alltså mitt hår är så tjockt och man får liksom rätta till det hela tiden. Hoppa på, hålla på för att det inte ska åka ner i pannan. Jag brukar inte ha så himla mycket vax heller eller sådär. Så att ja, men det känns nice i alla fall tycker jag. Så att det är, det är ju gött, men det märkte ni nog om ni har kollat här på kanalen, så ser man nog ganska stor skillnad då från förut. I alla fall här i nacken, det ser inte ni riktigt, men sådär någonting ser det ut i alla fall. Men hörni, han ska faktiskt göra kvitteringsmålet här, han sätter 1-1 och ja, jag måste ju som sagt vinna alla matcherna här nu för att kunna nå rank 3. Så det är viktigt här hela tiden, och Neymar, han ska vilja vinna hörni, han sätter 2-1 målet. Och ja, jag tänkte snacka lite förresten om ja, men om videorna på Imme Boss-kanalen. För där kommer det ju komma, det kommer mer fotbollsvideos. Några Q&A ska vi också göra där faktiskt. Och kanske visa lite från en tennisturnering som han har spelat. För han lyckades faktiskt vinna KM i söndags, både i singel och i dubbel faktiskt. Jag var med och filmade lite sådär, lite från sista matchen. Det var inte jättespännande match, men jag tänker att det kan vara kul för er att se lite hur det går där för honom. Eftersom att det är mest, eller det är bara egentligen fotbollsmatcherna ni brukar få se. Men han lirar en hel del tennis också. Men det är lite svårare att filma så där egentligen tycker jag. Ja, annars här sitter man vid sidan och så måste man hålla på och göra så här hela tiden. Det är så jäkla sekt alltså, så det är fotboll. Det kommer komma mer fotbollsvideos där, men kanske någon tennisvideo också. Så ni får gå in och följa Imme Boss-kanalen där också för mer fotboll och sen även FIFA också där såklart. Men 1-1 här nu då, och det här är faktiskt sista matchen som kommer avgöra om jag når rank 3 eller inte. Och ja, Neymar, vad ska du göra? Nej, det ska bli en miss. Ballack då, returen? Nej då, Donnarumma räddar. Vera, vad gör du då? Ja men skjuta Vera. Jag passar till R9. Och han är offside. Gunnar, kom igen nu, tänk till lite här. Vad är det jag håller på med egentligen? Livakovic då, kan han åstadkomma något? Oh, ja, nästan alltså. Det är nära, och här visar jag lite hur jag spela med ur den här situationen, ganska ostabilt egentligen. Passa bak där och sen försöker slå långbollen mot Mkhitaryan, men nej, där gjorde jag bort mig. Vi ska se ändå, vi har ändå nästan 20 minuter kvar. R9, nej då R9, han vill inte riktigt i den här matchen. När det väl gäller som mest, det är då du måste steppa upp, och istället ska han komma på ett friläge. Dinatale, åh herregud, det är en sån sjuk räddning där. Det är Klosterman som steppar upp. Och ja, alltså om jag hade släppt in det här idag, det är troligtvis vart torsk. Men det ska gå till en förlängning här istället. Och R9, han ska få en till chans. Han sätter den där, och min motståndare ska försöka köa en pausning. Jag vet inte varför han gjorde det. Det kanske var något byte eller så han inte hann med att göra. Men han ska kämpa på här i alla fall i förlängningen.
Och ska vi se, kan han lyckas sätta den? Nej då, det är Neuer som faktiskt gör räddningen där. Eller han inte ens skjuta, men Neuer ute och visar vad skåpet ska stå. Och här då, kan jag punktera matchen? Åh, Heung-min Son, jajamensan, det gör han. Han nickar in den där riktigt snyggt. Och ja, det ska faktiskt bli en rage quit på det. Men motståndare orkade inte göra en comeback i den där matchen. Och vi når faktiskt rank 3. Så det var ändå skönt faktiskt att jag nådde rank 3 där till slut. 16 vinster, 4 förluster den här helgen. Och ja, jag spelar inte på topp helt enkelt. Jag spelar lite lalligt sådär, men jag hade det ändå rätt kul i vissa matcher. Och ja, förlusterna, vi fick egentligen inte se några förluster här nu, men de vart ändå rätt välförtjänta. Det var några jämna matcher så som vanligt såklart, men sen var det några matcher där jag bara, ja men förtjänar helt enkelt att förlora. Men ja, rätt bra helg ändå. Och kul att testa Klosterman där på backen också. Han gjorde mig inte besviken faktiskt. Och vi får se lite såhär till nästa helg. Det är alltid kul att bara testa massa nya spelare. Men typ spelare som R9 och så, de har ju faktiskt gärna kvar i laget, så det är inte alla jag kan byta ut egentligen. Men om ni har gillat den här videon, hur ni får, ni jättegärna ta och lämna en tumme upp och prenumerera om ni vill se mer sånt här. Och ni har faktiskt börjat jobba här mer med tvåorna och treorna i skolan. Och vissa av dem tycker jag babblar lite för mycket i mina videos, så jag följer deras råd här nu och sluta babbla. I alla fall i dagens video. Imorgon dagens video, ja, då blir det mer babbel. Det kan ni vara säkra på, hörni. Men tills dess får ni ha det så jättebra. Ja, så ses vi i min nästa video helt enkelt. Så tja då.